Hej och välkommen till det här 11:e webbseminariet i kursen Viltanpassad skogsskötsel som ges av Skogforsk i samarbete med Landsbygdsprogrammet. Jag heter Märta Wallgren och jobbar som viltforskare på Skogforsk och idag har jag med mig min kollega Johan Sonesson. Ja, jag är också forskare på Skogforsk. Jag jobbar med skogsskötselforskning och ganska mycket med hur olika skogsskötselmetoder påverkar skogens andra värden. Och bland annat hyggesfri skogsbruk har jag jobbat en hel del med. Så det är det vi ska prata om idag. Och då tänkte jag be dig först berätta, vad är hyggesfritt skogsbruk för någonting? Alltså hyggesfritt skogsbruk är ju en term som har funnits och cirkulerat i ganska många år. Men förra året så tog sig Skogsstyrelsen an uppgiften att faktiskt göra en svensk definition av vad hyggesfritt skogsbruk är. Och den övergripande är att det är ett skogsbruk där man sköter och föryngrar skogen utan att ta upp några stora kalhyggen. Mm. Hur gör man istället då om man inte tar upp stora kalhyggen? Alltså det finns, som jag sa, det är en ganska bred term hyggesfritt. Den rymmer olika varianter av man kan säga det är tre delar, tre olika huvudmetoder. Det ena är blädning där man sköter en fullskiktad skog. Alltså det finns träd i olika storlekar och åldrar i skogen hela tiden och man går in med regelbundna mellanrum och plockar ut de största träden. Mm. Och så snurrar det på så där. Och det här fungerar i princip, så funkar det bara med gran i Sverige av våra trädslag. För det kräver att ett trädslag som där små plantor kan växa upp i skuggan under de större träden. Sen finns det de här två metoderna som är lite mer lite mer med drag, alltså då är det snarast enskiktade eller tvåskiktade skogar. Man avvecklar ett gammalt bestånd genom att ställa en så kallad högskärm. Man glesar ut den så att man får in föryngring underifrån. Och när föryngringen har kommit upp i en sån höjd så att den är som ett skogsbestånd, 2,5 meter har Skogsstyrelsen satt, då kan man plocka bort de här skärvträden, alla utom några som ska få växa in i det nya beståndet då. En annan variant är att det man kallar för luckhuggning, att man hugger upp små luckor i beståndet och sen när föryngringen i luckorna har kommit upp så att det kan liksom, det är ett skogsintryck, så tar man upp nya luckor och sen så efter några sådana där omgångar med luckupptagning så har man avvecklat det gamla beståndet och så har man fått en ny ungskog med ett litet vågigt krontak, lite olikåldrigt. Ett annat begrepp som cirkulerar ganska mycket är ju kontinuitetsskogsbruk. Är det samma sak som hyggesfritt skogsbruk? Nej, det har också fått, alltså det är också ett begrepp som har snurrat runt lite grann utan någon tydlig definition. Men det har också fått sin definition i den nya FSC-standarden som kom för några år sedan. Där man definierar kontinuitetsskogsbruk som skötsel av skiktade skogar egentligen, och då är vi inne i ett snävare begrepp som i princip nästan bara rymmer det här alltså blädningsskogsbruket där man sköter fullskiktade skogar. Mm. Okej, så att det är en form av blädningsskogsbruk? Ja, det kan man säga. Ja. Men det syftar mest på det. Mm. Om man ser utifrån våra två vanligaste träslag i produktions syfte då, gran och tall, är det någon skillnad om förutsättningarna att bedriva hyggesfritt skogsbruk med de här två träslagen? Ja, alltså då är det grundskillnaden i de här två trädslagens ekologi. Alltså granen är ett så kallat sekundärträdslag som är anpassat till att kunna växa upp under andra träd. Alltså det tål rätt mycket beskuggning. Tallen däremot är mer anpassad till att växa upp på mer öppna ytor. Det kräver mer solljus, lite mer öppna ytor. Det är liksom rätt anpassat till att växa upp på efter en brand eller en stormfällning och sådana saker. Så för att bedriva hyggesfritt skogsbruk med tall så måste man liksom öppna upp skogen lite mera. Och då är vi inne på de här skärm- och luckhuggningsmetoderna. Den här blädning och sköta en fullskiktad skog, det funkar i princip bara med gran i Sverige. Är förutsättningarna likadana i södra och norra Sverige eller
behöver man ta det i beaktande var någonstans i landet man är för att planera eller bedriva hyggesfritt skogsbruk? Så det finns en del, bland annat en del ny forskning som tyder på att det är, man kan säga, det är mer utmanande ju längre norrut vi kommer i Sverige. Därför att vi brukar ju säga att tallar kräver ljus, men rätt ofta så är det kanske inte ljuset som är begränsande utan det tillgången till tillgänglig kväve i marken. Alltså att de stora träden konkurrerar med småträden om kvävet. Och det här verkar, den konkurrensen hårdnar ju längre norrut du kommer i Sverige. Så för att få upp tall under en skärm så måste man ha en glesare skärm kanske i norra Sverige än i södra Sverige. Sådana saker. Mm. Om vi gör en framtidsspaning, kommer mängden, för i nuläget så finns det ju en del hyggesfritt skogsbruk, men övervägande del bedrivs ju fortfarande som trakthyggesbruk. Men i framtiden, tror du att andelen skog som sköts med hyggesfria metoder kommer att öka? Ja, det tror jag. Vi ser idag att det finns ett ökat intresse på lite olika sätt. Det finns ett ökat intresse från privata skogsägare som faktiskt vill sköta skogen på ett annat sätt med hyggesfria metoder. Och de ställer ju krav på sina rådgivare eller sina utförare. Så de som utför avverkningar åt privata skogsägare, det kan både vara skogsägarföreningar eller skogsbolag som köper virke, köper avverkningar, måste ju kunna hjälpa de här skogsägarna att sköta skogen som de vill med hyggesfria metoder. Så därför finns det ett sug efter kunskap om hur man ska göra. Men sen har vi också den här nya FSC-standarden som kom för ett par år sedan, där det krävs att 5% av skogen ska skötas med speciell hänsyn till andra värden. Och då är det här med kontinuitetsskogsbruk en av möjligheterna man har där. Och då finns ett intresse från bolagen som FSC-certifierade att lära sig mer om att testa olika hyggesfria metoder. Och sen har vi trycket från EU, där EUs nya skogsstrategi som kom i somras i princip säger att man ska vara försiktig med användning av kalhyggesbruk. Och det får vi se vad det tar vägen i EU-politiken. Så det finns lite drivkrafter från olika håll för ett ökat intresse och möjligen ökad användning. Det finns också ett politiskt mål i Sverige som Skogsstyrelsen då har satt att försöka jobba för. Och det är helt enkelt att jobba för en ökad variation i skogsbruket, och då är hyggesfria metoder ett sätt att skapa variation, att använda dem på en viss del av landskapet. Mm. Mm. Om vi ska se det här då utifrån viltets synvinkel, så vad kan det här ha för konsekvenser för de vilda djuren? Om vi börjar prata kanske om skogsfåglar och småvilt. Ja, man kan säga ett av syftena till att man vill ha mer variation i skogen, där hyggesfria metoder är ett sätt. Och hyggesfria metoder skapar mer, kan man säga, en mer varierad struktur i beståndet över tid. Så liksom strukturvariationen i skogen blir på en annan skala än i ett renodlat trakthyggesbruk. Och det här borde gynna ganska många arter, alltså habitat för alla möjliga arter, allt från växter och insekter, men även viltet, och kanske framför allt småviltet som ju lever på den här lite mindre skalan. Mm. Och skapar mer struktur där, så kanske det gynnar arter som till exempel tjäder eller järpe eller skogshare. Mm. Och det gynnar dem då genom både tillgång till skydd, tillgång till föda, kanske boplatser. Ja, och att de inom ett ganska begränsat område kan hitta alla de här sakerna, resurserna som de behöver. Mm. Både föda, skydd, häckningsbiotoper. Sen är det att i ett hyggesfritt skogsbruk så är ju, eftersom man inte tar upp några större hyggen, så får man ju inte den här hyggesfasen då det liksom bara sprutar upp hyggesvegetation, alltså gräsörter, sly på samma sätt. Däremot så bibehåller man ju mer av
det här beståndsklimatet som gynnar bärris då. Och bärrisen är ju en nyckelart för många viltslag. Mm. Allt från skogsfåglar som äter bären, men även riset. Och tjädern betar ju blåbärsris. Mm. Liksom. Och så har vi klövviltet som också, där bärrisen är en viktig foderresurs. Mm. Ja, för klövviltet, då säger man ju att en av förutsättningarna för den snabba ökningstakten som vi hade på 70- och in på 80-talet på älgpopulationen och så lite senare på rådjurspopulationen. En av förutsättningarna för som möjliggjorde det var övergången till trakthyggesbruk som skapade de här stora öppna ytorna med rikligt med foder och hög foderproduktion. Så vid en större övergång till hyggesfritt, om man skulle sia i framtiden och säga att en stor andel av vår skogsmarksareal skulle övergå till hyggesfria metoder, hur skulle det påverka då klövviltspopulationerna och deras foder? Så det, som jag sa tidigare då, så blir det ju mindre av den här frodiga hyggesvegetationen i ett hyggesfritt skogsbruk, lite beroende på vilka av de här hyggesfria metoderna man använder. Men lite mindre av det, lite mer av bärris och det här, och lite mer så här, fin kornig struktur i landskapet. Och det här kan man tänka, alltså, som jag sa, det borde gynna småvilt som skogsfågel, skogsare, men kanske snarare missgynna klövviltet då, att det blir mindre man kan säga kvist och liksom vinterbete med ungtallar och lövuppslag. Det finns ju en viss risk också att man ökar på sådana miljöer eller sådana förhållanden just där betesskador ser ut att ackumuleras. Om man tittar till exempel på älgbete på tall så uppstår det ofta fler skador eller mer skador på tallar som står till exempel beskuggade av andra träd runt omkring. Det kan vara andra tallar, men det kan också vara överväxande björk eller ja, andra trädslag som skuggar. Men också i ojämnheter i bestånd, alltså där det finns luckor eller ojämnheter i höjder på träd. Sådana platser verkar också vara mer utsatta för betesskador på tall. Och jag ser ju en risk med de här hyggesfria metoderna som då innebär ja, att man kanske inför mer varierad skogsstruktur. Att det också lockar till mer ackumulerade betesskador på de platserna. Det behöver ju inte nödvändigtvis bli fler betesskador, men att då man kanske får en ännu mindre jämn fördelning av betesskador, utan att det blir en mer koncentrerad fördelning och därigenom också mer svårskötta skogar utifrån betesskador. Och kanske ungskogar där det är svårare att så här röja fram ett jämnt bestånd. Ja, om precis. Man vill ha det. Så efter betning och såna saker. Så det, och sen, alltså det är ju också så att om unga träd växer upp under en skärm eller i luckor, så kommer deras höjdutveckling att hämmas lite grann under skärmen av de stora träden, i kanterna på luckan, lite beroende på hur stor luckan är. Och de kommer ju att finnas i det här, vad säger, foderfönstret under längre tid, vilket ju innebär att de, alltså det är under längre tid de kan betas och skadas. Samtidigt ser man det på ett landskapsnivå, så finns det ju då mer större arealer ungskogar som är i, liksom i foderfönstret samtidigt, som kanske drar åt andra hållet. Så, så lite svårt att säga. Så det handlar ju rätt mycket om, tänker vi oss ett skogsbruk där vi bedriver hyggesfritt skogsbruk på hela landskapet, eller hur påverkar det här om vi bedriver på kanske 10% av landskapet? Det kan ha helt olika effekter. Ja, men det håller jag med om. Om vi ska tänka då lite på det här med viltanpassad skogsskötsel som ju våran kurs handlar om. Tror du att det finns något motsatsförhållande mellan hyggesfria metoder och viltanpassad skogsskötsel? Eller går det bra att bedriva viltanpassad skogsskötsel även i skogar som sköts med hyggesfria metoder? Så jag skulle ju säga att
det beror lite på vilka hyggesfria metoder vi pratar om och vilka trädslag. I en blädningsskog med gran, en fullskiktad granskog som sköts med blädning, så finns det ju egentligen väldigt lite foder av typ unga lövträd och tallar. Det finns små granar, men det, de är inte så begärliga för viltet. Det finns däremot mycket bäris, som också en foderresurs, men det här liksom kvistbetet saknas ju nästan. Så en sån skog är ju någonting helt annat. Men de här skärmar och luckor där man faktiskt i princip jobbar med ett enskiktat bestånd som man sedan under en fas gör till tvåskiktat eller luckigt för att ersätta det gamla beståndet med ett nytt bestånd. Så liknar ju det den ungskog som kommer upp eftersom man avvecklat skärmen eller man har liksom tagit upp fler luckor. Är ju en ungskog som inte är helt likåldrig, det är en lite olikåldrig, lite vågigt krontak så här. Men som ändå ska röjas och skötas som skog i trakthyggesbruk, fast den är mer heterogen. Ja. Så man kom, den här möjligheten att påverka skogens utveckling med hur man röjer och vilka träd man sparar och hur tät och när man kommer in med röjningen finns ju fortfarande i den typen av skogsbruk. Och vad gäller föryngring då? Är det i huvudsak självföryngring som är aktuellt om man jobbar med hyggesfritt? Alltså det är ju oftast så att det är det man tänker sig och det man pratar om, att en av fördelarna med hyggesfritt skogsbruk är att man ska kunna jobba med naturlig föryngring, dels för att spara kostnader då, men även av andra skäl. Men de här metoderna, alltså det är fullt möjligt att plantera eller kanske så under skärmar eller i luckor eller kanske bara gå in och markbereda, för att man har ju både i luckor och skärmar så har man ju liksom frökällor av de gamla träden, så rätt ofta så men det kanske ändå behövs den hjälpen för att få upp en naturlig föryngring, att man rör om lite i marken, markbereder lite grann. Så i den bästa av världar då har man chans att få en hög planttäthet av tall genom självföryngring eller kanske självföryngring i kombination med plantering, även med hyggesfria metoder. Och sedan då när man kommer in i röjningsfasen så finns fortfarande möjligheten att skjuta upp röjningen och vänta tills de flesta av träden har vuxit ur beteshöjden och komma in med röjningen då, även under hyggesfritt skogsbruk. Och jag tror så det skiljer sig inte så mycket. Ja, och pratar vi om skärmar då, så om vi ska följa Skogsstyrelsens definition så får man ju inte avveckla skärmen förrän ungskogen är över 2,5 meter. Och då är den ju fortfarande liksom i röjningsstadiet. Och sen är det ett problem att när vi ska fälla skärmträden så kommer ju de att slå sönder en del av de unga träden. Och då är det ganska lämpligt att komma in efter avvecklingen av skärmen och göra en röjning, för då kan man samtidigt plocka bort de skadade unga träden som man inte vill ha kvar i produktionsbeståndet. Och om betestrycket är så högt så att man vill vänta till älgsäker höjd, så har man också den möjligheten då, att göra det samtidigt. Ja, men det låter ju bra. Men då tackar jag för att du ville komma och dela med dig av din kunskap. Och som vanligt så går det bra att ställa frågor i kommentarsfältet nedanför rutan. Så då tackar vi för oss. Tack så mycket. Hej då. Hej.